tycker det var lite rolig. Och sen det här att han använde 31 oktober, alltså Halloween. Det har ju Kiss gjort många gånger genom historien. Det finns ju den här klassiska spelningen från 76 när han är med, den där Paul Lynde show, och sen Kiss Unplugged kom, till och med den kom. Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Välkomna till ett litet specialavsnitt om Peter Criss som vi bara kastar in här på en fredag morgon när vi ska ha livesändning på kvällen. Så tyckte jag att vi lägger in det här för att han har ju släppt ut någonting här, Peter Criss. Eller hur? Eller har ni missat det, pojkar? Nej, du pratar med nyhetsredaktören för Berntjournalen. Han vet allt, vet du. Ja, men han brukar missa och sen ska jag avslöja att du hade med en gammal nyhet som var 1 år gammal. Ja, men det kan du göra. Jag tyckte det var en fantastisk grej. Men hörni, börja inte bråka nu. Nej, vi ska inte bråka. Nu, vad var det vi skulle prata om? Det är som så här. Att vad du försöker säga, Marco, det är att våra tittare och lyssnare, de är så vana vid att det komma en podd klockan 6 på morgonen, så att nu, sist när vi körde live och det inte kom någonting, då var det bara så här. Ja, då tipsade vi en gammal podd och det var... Ja, det var någon podd jag tipsade där i alla fall. Ja, det var bra det. Men nu slipper de höra det här ljudet från mig, för att nu har ju Marco fixat ett substitut. Ja, en liten vi slänger ut den första grejen vi ska titta på så att vi har någonting att börja prata om. Ja, jag vill se något. Jag vill se något att titta på. Nu kommer den första grejen här då. Är du insyltad i den här grafiska designen, möjligtvis? Nej, jag är inte insyltad någonting. Är du riktigt säker? Nu kommer det. Det var en här sak. Det här nu, det här är farligt. Den här kom ju ut i veckan, om ni kommer ihåg. Om det var veckan innan eller så kom den början av veckan. Den här teasern. Jag kommer inte ihåg eller om det var förra helgen. Och så stod det att det skulle komma något den 31. Ja, gjorde det då? Ja, det gjorde det ju sen. Och den här är ju smakprov från den nya skivan. Som vi alla tänker på ska vara lite soft och lite som den sista skivan Du menar som den sista skivan fast tvärsom? Ja, senaste skivan säger. Ja. Senaste skivan som hittade vi nog en bra låt på den egentligen. Over Brooklyn tror jag vi gillar. Så att, det var väl den och sen var det svårt. Det är flera dagar sedan vi gjorde den så att jag kan inte gå i god för någonting. Nej, så att vi har nog glömt det. Jag har inte spelat den för att vi lyssnade på så mycket Peter Criss där i en period så att då vill jag inte ha det med. Men det här är ju från det nya och han lovade ju hårdrock eller till och med heavy metal. Använde han det ordet i... Det var hårt skit i alla fall. Ja, och sen kom Julian, hade fått lyssna och han hypade ju upp det också från Kiss FAQ där. Welcome to the Kiss FAQ podcast. I'm your host Julian Gill, and it's my honor to present to you founding member of Kiss, Peter Criss. Peter, great to see you today. Thank you, Julian. I have an announcement. I have my new rock and roll album to Kiss Army guys coming out in the fall, and I really hope you like it, man. And I want to say God bless to each and every one of you. Now, this is a hard rock kick-ass album co-produced by Barry Pointer, who's worked with Ozzy, Marilyn Manson, Fred Corey, Steve Stevens, amongst others, and of course, John Five. Yep. It was, what can I say? We had a ball. All right, that was amazing, Peter. Thank you very much. You know what? I was honored to listen to this album in Peter's studio with him last night, and it was
absolutely amazing to hear this new music. It was vibrant and powerful. I'm so excited for it to be released, and I think Kiss fans are going to love this album. Peter's drum sound is absolutely massive, and his vocals are powerful. Barry Pointer's production is stunning, and Peter's got an incredible group of musicians and background vocalists behind him. Billy Sheehan, as you would expect, delivers incredible, perfect, and spectacular bass lines, and he and Peter are locked in so tight, it's amazing. Guitarist Mike McLaughlin, better known as Angel from Chris Circles, delivers some scorching guitar work on this album, as of course does the electric troubadour himself, John Five. Matthew Montgomery, better known as Piggy D, who played with Marilyn Manson and Alice Cooper, is on bass on some songs, and Paul Schaefer is a monster on B3 and piano. You know what? Peter has written some very powerful songs here, and I'm so excited for you to hear them. Peter will be doing more in-depth interviews closer to the release date in the fall. Men han sa aldrig rent vad det var, för han sa bara att det var jättebra. Och det sa jag, det är ju för att du fick en intervju med honom, såklart allting är bra då, Julia. Så att det där... Och exklusivt sitter Peters soffa och säger det här. Så Julian var köpt där, så att han vågade ju inte säga om det var bra eller inte. Men ska vi lyssna på den här låten nu som har kommit? Kan vi inte säga lite mer om den där trailern? Jag tycker det var ganska mycket att titta på. Jag tycker det var lite rolig. Och sen det här att han använde 31 oktober, alltså Halloween. Det har ju Kiss gjort många gånger genom historien. Det finns ju den här klassiska spelningen från 76 när han är med den där Paul Lind show, och sen Kiss Unplugged kom, och till och med den kom på Halloween. Jag minns de öppna, var det Psycho Circus-turnén på Dodger Stadium på Halloween. Alltså det finns jättemycket Kiss-kopplingar, och det tycker jag är roligt. Sen tycker jag också det är kul att man ser The Chris Industries. Det är som en passning till Kiss Incorporated, alltså lite roligt. Loggan är jävligt snygg också, tycker jag. Har du sett den med katten där? Ja, jag har inte jag en sån bild. Vänta, ska vi se. Ja, man såg ju där, katten också, så såg du att han hade ett kors, katten, i munnen där. Och även i Peter Criss var ju korset med, och vi vet ju alla, efter att ha hört senaste skivan från 2007, så vet vi att han är väldigt religiös och kristen, så att det passar ju bra att han har ett kors med där. Så jag tycker, och sen tycker jag själva vibbarna i den där var lite så här nästan åt Alice Cooper-hållet, lite krypande, lite långsamt, lite halvläskigt. Så jag blev lite taggad när jag såg den där faktiskt. Jaså, vart du det? Ja. Det var den du tänkte på? Ja, kolla där. Ja, den är snygg. Ja. Jag tycker den är väldigt snygg faktiskt, och väldigt genomtänkt. Är du fortfarande säker på att du inte har någonting med det här jag har inte gjort någonting. Det här är, jag tänker faktiskt mer på John Five när jag ser det här. Aha. Väldigt mycket John Five om ni tittar på hans albumar. Lite koncept han själv har gjort. Det är väldigt mycket han i de här stilen. Och jag får den känslan när jag ser på videon också, att det är mycket John Five. Nu kanske han kanske får lite mycket onödig cred här nu, men jag får bara den känslan att det är han som är inblandad. Men den här loggan, den är snygg. Jag tycker jag också. Den skulle man kunna ha på en t-shirt till och med. Ja, verkligen. För ni kan ju tänka tillbaka alla de här åren. Nu har han ju inte varit... Han la ju katter på hyllan 2007, och sen har han varit ute och gjort såna här, skriva sin autograf 800 spänn på allt som går, utom vissa saker med den långa listan. Men det som fascinerar mig väldigt mycket med den här plattan och loggor och så vidare, det är att han har omgett sig med personer that knows their shit. Really. Ja, det är riktigt fina musiker som är med på skivan. Och jag tror att Peter Criss har inte behövt ropa så högt för att få dem här att ställa upp, utan de vill göra det här för honom, tror inte det? Ja, för att det där är ju fans. Det är ju fans, och det är ju alltid bra med fans, då ställer de alltid upp på det. Men om vi tittar på loggan här, du har ju det man kan säga, den liknar ju lite den här. Om ni tänker efter. Ja, det påminner lite. Men mycket bättre. Mycket bättre. För här, på den här saknas ju de här fula basarna som ska ligga utanför här då. Ja. Och Peter Criss har ju 2 trumpinnar bakom katten. Ja, just det. De såg jag inte. De trumpinnar blixtar till morrhår.
Ja, där har du Lite Essen. Ja. Ja, Ace Frehley-reffen där. Mm. Och sen har du ju korset. Han är ju Ögonbrynen också blixtar, ser du det? Japp. Och sen Essen där uppe, så att den är ju riktigt snygg faktiskt. Ja. Inte det här lite draget av gamla tiders elskåp som vi hade i Sverige? Ja, just Vi hade ju de här. Televerket. Ja, det kan man väl säga att det är lite med de här blixtrarna. Fast det ska stå en Telia-logga i mitten istället. Ja, men jag brukar alltid säga det till kidsen när vi kör genom Lycksele. Då brukar jag peka på en affär. Det finns en affär, Tonys El. Det är den snyggaste loggan i hela Västerbotten. Då har han en cirkel och så har han en blixt genom cirkeln. Så att blixtar är fint. Men hur många poäng ger ni till loggan om man säger så här? 1 till 10? Ja, jag skulle ge den en 10. Jag tycker den är klockren. Jag håller med. Nej, jag säger en 10 för att han har hittat perfekt här egentligen. Och så tycker jag att Chris Incorporated är en så snygg passning som jag sa mot Kiss stora företag. Ja. Att det är lite grann minivarianten på det. Ja. Det här är nog en liten chock för Paul Stanley, kan jag tänka mig, att det varit så här jävla snyggt här nu. Men det som fortfarande det som jag tycker är intressant med loggan är ju fortfarande alla detaljer som du inte ser på en gång, utan du måste sitta och glo på den här en stund. Men det är lite som Gene Simmons, den här basloggan. Men det enda skillnaden är att den här är lite för plottrig. Den här Moneybagen skulle ju aldrig vara med där, till exempel. Den här är för plottrig, tycker jag. Jag hatar de här basarna som var med på ett fult sätt också. Så du tog bort dem? Ja. Är det därför du har tröjan på dig idag? För att slita ut den så du kan slänga den? Nej. Vadå att jag tog bort baserna? Var fick du det ifrån att jag tog bort baserna? Ja, du sa det nyss. Ja, men jag tänkte att du har redigerat till den lite grann. Ja, ni kan ju inte ta mig på bar gärning och så säger jag ja till rocken. Nej, alltså får inte jag vara på bar gärning så får inte du heller vara det. Det ska du vara väldigt klart för dig, Marco. Men nej, så att jag tycker presentationen är snygg och sen videon som Daniel säger, den är häftig. Den ger lite 50-tals Batman-vibbar, tycker jag. Ja. Gammal Dark Knight när han blir så här lite halvfarlig. Inte den där tönt Batman. Nej, men jag säger, då är du tillbaka till elskåpen i Sverige på 50-talet. Det här är 50-talet som kommer att knacka på sig. Ursäkta, men var är våra blixtar? Det fanns ju jättebra animerad Batman-serie som kom samma år som Revenge 92, som fortfarande håller. Det är lite den här mörka Batman fast animerad. Ja. Är det då när Batman ser lite 50-talsaktig ut med jävligt det är som en gammal stil på teckningarmarna. Men hårda käkpartier säkert. Exakt, han har bra jawline om man säger så. Väldigt hårt. Man kan inte slå armen, knyta den. Näven åker bara förbi. Men ska vi höra på låten lite då? Får jag bara fråga en sak? När ska vi prata om designen på plattan? När ska vi göra det? Den ska vi inte prata. Vi har inte sett den och den tyckte jag var så tråkig. Vänta ett tag nu. Nej, den var ju tråkig och jag har ingen bild på den. I söndags så hade Bandjournalen med de 6 olika omslagen. Ja, och den var ju jättetråkig och du drog ju ut på det i 5 år. Nu kommer en svart och nu kommer en vit. Pojkar. Men tycker inte ni... Jag tycker att ihopkopplingen med omslagen, alltså skivan, oavsett om det var en CD eller en LP, jag tyckte att det är så jävla snyggt. Och så det här transparenta känslan som du också får. Vad var det mer? Ja, men jag är lite på ditt lag, Bernt. Jag tyckte det var stilrent och snyggt. Påminner en aning om singeln från Ace Frehleys sista skiva, där han hade en blixt. Ja, jätterätt. Och så var det liksom 5000 volts. Ja. Jag tyckte det var också ett elskåp. Ja, det var också ett elskåp. Men blixtar, det funkar alltid. Så att jag tycker att hela logotypen och förpackningen av de här produkterna som man ska sälja, CD:n och skivan, det ser väldigt lovande ut. Men då kör vi låten och där tror jag att det är omslaget, Bernt. Så du får lite omslag, där kommer härligt, det vill jag ha. Nu sätter vi på den då. Så får vi se vad vi tycker om den då. Ja, det är bra. Orgeln var det härligt. Direkt-orgeln. Ska jag sänka lite till? Ja, sänk lite. Det är tungt. Det känns ju som att Peter Criss
kan spela de här trummorna. Är inte Alice Cooper-feeling? Crawling your head, crawling your brain. Creepy crawlers will make you insane. I know a secret told to me. All about crawlers, oh you'll see. Det är mycket, Crawling night, vad heter det? crawling the day. Hupor. Don't lock your doors. Som en Peter Criss-solo. Crawling the night, crawling the day. Yes. Don't lock your doors, 'cause we'll get in. Jag tror inte han spelar trummor. Ja, men han skulle kunna spela med trummor faktiskt. De är ganska enkla. Det där är snyggt. Ja, det är stoppet där. Han spelar bara hupor. Det är som hänger alltså. Jag kan ju säga så här. Jag har lyssnat på den här tidigare. Och då har jag haft mina... Superlurar. Ja, jag visste hyfsat lurar i alla fall. Jag kan säga att det är jävla bra ljud om man lyssnar på live och schyssta lurar. Du borde ju få en sån där reklamkontrakt från Tidal. Jag har gjort mycket för dem. Jag känner flera. Jag har även lyssnat på en del. Men vad tycker ni om orgeln här? Den tycker jag är jättehärlig. Orgeln i bakgrunden. Det är lite... Han har ju lite svårt med de här starka noterna, men... Han är okej. Nej, jag tycker att han klarar det bra. Ja, det är fan bra det här. Sen är frågan om man ska fundera. Det är frågan. Vad jag förstått ska det vara lite blandat, alltså olika stil på låten. Annars hoppas jag att han kan hålla en mörka. Jag tycker att det får en lite Chris-skratt. Alltså en kokainskratt från sent 70-tal. Oj då. Ja, det är bra. Fast han har ju gett sig på en helt ny grej här, nämligen Halloween-låtar. Det finns en miljard jullåtar, det finns sommarlåtar, men jag kan inte ska Men är du utmana. säker på att den Halloween-låt den bara råkar komma nu? Creepy Crawlers. Ja, men den funkade nu. De hade gjort den här och det här är ju John Five i ett nötskal tycker jag. Mm. Men jag vet, har du sett någonting vilka som har skrivit låtarna, vilka låtar? Jag har bara sett deltagarna, vilka som spelar på låtarna. Ja, men jag har den inte nära mig nu, tyvärr. Men det är, ska vi se här. De har ju John Five basist utav dess like. En Mm. basist som är otrolig. Ja, Som var så med den- i Mr. Big en gång i tiden. Nej, är det han? Den här... Ja. Oj. Vad heter han? Ja, jag har kommit på det får vi googla. Men han, det är- han anses ju vara en av de bästa basisterna i världen. Ja, liksom. det är ju Men- någonting. Har jag Bill trummis- Sheehan heter han. Bill Sheehan. Bill Sheehan, ja. Mm. Och sen har de ju trummisen från Letterman Show. Ja, Ja, just det. Som är god vän. men Till, många. vad heter han då? Daniel? Anton Figg. Nej, inte Anton Figg. Nej, Han var ju trummis i Letterman. nej, det är inte han. Jo, då... Ja, då är han trummis i ett annat jävla Men det program på men TV. det är flera trummisar inblandade här, om jag minns Jaha. rätt. Ja, men han gör Men mycket tänkte du på här. han som spelar Bruce Springsteens band? Tänkte du på han? Ja.
Ja, just det. Men han var väl på, var det Jay Leno han var och spelade på? Ja, var det på Jay Leno han var? Okej, Ja, då var det han där är ju på bra den också. Okej, då var det fel utav mig. Men han var med i en tv-show, där hade jag rätt i alla fall. Ja, men man kan blanda ihop dem där. Det var ju... Oj, vi har sett mycket Jay Leno och Letterman back in the day. Ja. Det var roligt. Ja, Nej, så att, fast nu kan du ju... Fast han det heter kan väl ju Schaffer någonting. Du tänker på Paul Schaefer, det är Letterman. Paul Schaefer, där, Ja, just det. ja, Ja. men han är ju keyboardist. han Det är ju den keyboardist? rakade killen i Ah! Letterman. Då är han inte då är han keyboard. Ja, det är Ja, han. Då så- är jag. Ja, okej, men nu har vi ringat innan. Det är keyboardisten i Ja, Letterman. keyboardist. Men då kan ju vara Peter Criss som spelar trummor då. Ja. Det tror Nej, inte för jag. jag trodde att det var han som spelade trummor. Ja, För jag nej. har blandat ihop två personer. där. Oj. Aj. Okej, sånt kan hända. Jag kan Det ju gör säga, inget. till er- jag kan ju Det- säga nu till er så att säga, som tittar, och nu när vi är inne på det här med Late Show, det är att det är ju på väg att försvinna från amerikansk Jajamensan. TV. Ja. Förbjudas till och med. Ja, han försvinner nu i maj. En vet vi ingenting om. Och så var det han som blev bortplockad när han sa kritiska saker om en viss numera död. Ja, men de kommer alternativ höger. tillbaka. De kommer tillbaka om några. Ja, om men det går några år. tungt. Formatet funkar inte längre. Det kan ju vara så att vanlig tv har förlorat sin kraft. Det är där. Jag menar, du kan ju bara se på mig som, jag menar, jag är ju en notorisk Late Show-följare. Ja. Men jag tittar definitivt inte på tv-programmen därför att man dör utav tristess. För de går lokal tid 23.35 och det betyder att det är ungefär 6:30 på morgonen. Och så är det 5 minuter och sen så är det reklam i 5 Ja. minuter. Och Men, sen men fortsätter- så är det väl med skandinaviska också, eller nordiska? Men man är ju lite uppfödd på de här, för jag minns när jag gick i gymnasiet, då lyckades jag ratta in på, vi hade en jätteparabol, de yngre vet ju inte ens vad en parabol är, men vi hade en jätteparabol på kåken och jag var där 15-16 bast och så lyckades jag ratta in NBC och det var ju perfekt. För då fick jag både Jay Leno och efter Jay Leno kom ju min favorit, det var Conan O'Brien. Han var lite mer edgy. Ja. Så de två såg jag ju sent, det var kanske därför det gick lite dåligt i naturkunskap ibland på skolan som var på måndag morgon där. Ja, nej men jag gillar dem skarpt. Men Conan O'Brien, han fick ju vika in årarna och starta en podcast som vi, så han kör ju det. Ja. och han- Men det är ju det här gamla vanliga streamingmediet är ju inte på samma sak längre. Nej, Tyvärr. det är Att fan mycket. man vill ju titta på nyheter som jag försökte komma till här. Det är som du har nordiska talkshow, svenska, som Skavlan. Jag vet inte, tittar ni på det live eller går ni sen på SVT Play och spolar Jag ser igenom de allt på intressanta? SVT Play. Jag ser Ja. allt på SVT Play. Och då kan du ju spola de tråkiga personerna som du Ja. tyckte var jättetråkiga. Men de kan ju överraska, man blir förvånad. Jo. Ja, Det är ju så det att- man kan missa med det nya formatet när man bara ser sitt nya. Ja. Man är i sin bubbla. Men ska vi ta en slutkläm på den här Peter Criss-grejen då? Det är lovande säger jag i alla fall. Vad säger ni? Ja, den här låten är ju magnifik. Ja. Designen på plattan är magnifik. Ja. Så de som han har omgett sig med, ja men de ska ha en eloge. Har En han stor eloge. lagt ribban lite väl högt? Jag hoppas, Han ska ju över ribban nu också. Nu ligger ribban här jag hoppas uppe. att hela plattan håller det här. Ja. Och inte annat så kommer vi få snygga LP-skivor och snygga CD-skivor att titta på utan att behöva spela dem. Men tänk på att John Five är ju väldigt hårt inblandad i det här och Ja. han är ju ett super-Kiss-fan. Ja, Så han att vet han- ju ungefär vad Peter Criss går för. Han vet hans styrkor, hans svagheter. Han vet vad han vill få ut ur Peter Criss. Och sen kan vi väl alla förstå att jag tror inte Peter Criss haft jättemycket att göra med själva låtarna. Nej. Han har väl fått kanske ändra en textrad här och där, men jag skulle tippa att John Five, han har lagt fram, här har jag liksom ett smörgåsbord med låtar som jag tror skulle kunna passa dig. Hur skulle du vilja Ja. göra med dem här? Sen är han ju så himla mjuk och fin den här John Five, så jag tror att det har gått jättebra samarbete tillsammans med Peter Criss. Och tillsammans har de då verkt fram bra låtar. Men sen var det ju länge sedan det kom en Peter Criss-skiva med bara bra låtar. Det tror jag inte det blir, men Ja, men jag hoppas ju på det. jag hoppas, alltså, men 4-5 bra spår så skulle det vara superbra. Ska du Ska tillbaka vi säga att det är Out of Control 2.0 då som kommer nu? Ja, nu vart ju alla jättebesvikna när jag sa så. Ja, vi var väl de enda som tyckte om den också. Så. Ja, men
Men det här låter lovande och vi är förväntansfulla allihopa. Så att, ska vi tacka alla så att vi kan börja förbereda för livesändningen ikväll här? Vem vill du tacka? Alla som har lyssnat. I framtiden, nutiden och när som helst. Men vi måste börja förbereda livesändning här. Ja, det är ju det också. Ja, så att vi ska ju prata om allt möjligt konstigt. Fast Marco, det är ett tungt ämne vi ska prata om. Det är ju flera kilo. Ja, det är flera kilo. Så lämna kilon åt det. Så att det är bra. Marco är ju några kilo lättare nu så det är bra. Ja, då kan jag lyfta den. Bernt måste ta tag i kilorna där. Så vilken tur att jag inte köpte LP-skivan. Ja, det var tur det. Nu tackar vi alla. Och ser fram emot Peter Criss. Det här ser lovande ut som kom fram till. Tack!